nummer 9, Akta Boven, körs utav Göran Hedman. Ett ekipage som kommer ifrån Rättvik, står i 3,5 gång. Loppet är väldigt öppet på pappret, därutav att favoriten står så pass högt åt som 3,90 står det nu i. Förlåt, 3,90 står han i. Så att loppet är klart öppet. En som jag tycker står väldigt högt åt, det är nummer 10, Arne Wange, som står i nästan 9 gånger pengarna. Och vi kommer iväg i det första försöket. Det är snabb start ifrån nummer 6, Lero Doro och Kai Widell. Så försöker Olle Goop med nummer 1, Kompis Guvio, svara upp invändigt. Gör det. Han fick alltså frambenen precis där så att inte Kai Widell kunde gå ner och överta ledningen. Backas nu istället ner i ryggen på den ledande nummer 1, Kompis Guvio. Nummer 10, Arne Wange, ifrån sitt stängda spår, har kommit upp som tredje häst. Kom fram bra med andra ord. Tredje häst invändigt sitter nummer 3, Ernesto, som utanför sig har nummer 7, Vallas Mikko. Och ut i tredje spår kommer nummer 12, Perim, ut i spåren. Första 500 gick efter 18 och 19 och en halv. I det fjärde paret sitter sen invändigt nummer 8, Vignett N, har på nummer 4, Reno PC på utsidan. Därefter följer sen nummer 2, Cone Brandy, som Stig och Johansson kör och står i 6 gånger pengarna. Så följer också nummer 5, Noble Christie. Och så avslutas det då med favoriten, nummer 9, Akta Boven. Favoriten har ju hamnat väldigt illa till efter starten. Den här att vinna därifrån, det har jag verkligen svårt att tro att han ska kunna göra. Man kör första varvet på 18 och en halv med nummer 1, Kompis Guvio, har press ifrån nummer 12, Perim. Perim körs av Håkan Kristiansson, en kille som kommer från Östersund. Bakom följer sen nummer 6, Lero Doro, på utsidan av den nummer 10, Arne Wange. Tredje paret invändigt nummer 3, Ernesto, utanpå den nummer 7, Vallas Mikko. Så det är attack ifrån nummer 2, Cone Brandy. Drar då också med sig nummer 5, Noble Christie, och även favoriten. Så blir då nummer 10, Arne Wange, tvungen att glida ut när de ju attackerar bakifrån. Fortfarande nummer 1, Kompis Guvio. Jag tycker Perim utvändigt om ledaren har svårigheter nu när det är 550 meter kvar. Det är alltså nummer 10, Arne Wange, och på utsidan följer mer lätt, gör nummer 6, Lero Doro, bakom. Första 500 på sista varvet gick efter 1,17. Allt jämt nummer 1, Kompis Guvio. Det är Arne Wange på utsidan som har svårt med travet, och där kommer också galoppen. Det syntes tidigt skede där, och då kommer alltså nummer 6, Lero Doro, får sin livschans när Arne Wange galopperar och glider ut till attack och går till attack på Kompis Guvio nummer 1 när det är 140 meter kvar. Bakifrån kommer också sen Noble Christie, och fort kommer också nummer 8, Vignett, långt ute i banan, men de har långt fram till den ledande nummer 1, Kompis Guvio, som kommer att klara av det. Nummer 1, Kompis Guvio, och Olle Goop inländer veckans V65, står ett odds ungefär 5,5 gång. Så ser alltså V65-1 ut på skylten. Häst nummer 1, Kompis Guvio, segrar. Han har också 276 000 streck på sig när det gäller V65, så favorittrycket är hårt på honom. Nu ska vi se om han är lika pigg och glad som han var i morse när vi tittade på honom i hagen. Bullfish är född i USA. För 5 år sedan såldes han till Norge, och ifrån Norge kom han sen till Sverige. Vi kommer iväg i det första försöket. Och det är nummer 4, Tresat, som trycker sig till ledningen utifrån. Kommer sen också nummer 6, Ordonans, som får överta ledningen in i första kurvan. Som tredje häst följer sen nummer 5, Adam Jam, upp i det andra paret utvändigt nummer 11, Pershington. Tredje paret invändigt sitter nummer 1, Sot Sims. Där bakom följer sen nummer 8, Joker Yo, som har nummer 3, Senate Lon, på utsidan. Och i spåren ger sig då sen nummer 2, Kadett Ribb, iväg. Favoriten Bullfinch är långt ner i fältet.
19,5 körde man de första 500 meterna. Och det är nummer 5 Adam Jam och på utsidan utav den ledande nummer 6 Ordonans. De har 3 Senate Lon utanför sig ute i och favoriten Wolfinch nummer 12 avvaktar i kön än så länge. Nummer 1 Ordonans och Karl-Erik Nilsson får bestämma i ett måttligt tempo där framme tycker jag. Där kör vi första varvet på 19,5-20. Då har nummer 2 Kadett Rib nått fram på utsidan. Bakom skuggar då nummer 4 Treset utvändigt om den. Nummer 5 Adam Jam. Ska jag tänka mig att attacken ifrån Bullfish måste komma runt 1200 meter kvar. Så sticker nummer 3 Senatilon. Ute spåren försöker också nummer 9 Dame Ego. Också Tappery Blaze nummer 13 och bakom där då favoriten. Senatilon och på utsidan utav Ordonans. Så är det då nummer 9 Dame Ego. Med 13 Tappery Blaze ut i tredje spår och så favoriten då som följer med som fick komma fram tycker jag väldigt billigt utan att behöva göra någonting själv är han alltså framme i det tredje paret utvändigt i tredje spår i ryggen på den följer nummer 8 Joker Joe. Fortfarande nummer 6 Ordonans. Jag kan väl tänka mig att det blir försök till en attack nu ifrån Bullfinch. Nej, inte ännu. Olle Goop som kör manar faktiskt på lite grann. Han är lite slö i loppena. Men det är fortfarande Ordonans. Den får tryck av nummer 9, Dame Ego. Nu är favoriten framme där utvändigt som tredje häst. Första 500 på sista varvet gick efter 1.18. Goop vänder sig om och tittar om det är någon som följer med i ryggen. Han har upptäckt att hans egen nummer 8, Joker Jo, skuggar. Så följer också nummer 11 Pershington upp som femte häst. In på upploppet fortfarande Ordonans nummer 6. Favoriten ute i tredje spår. Mittemellan där sitter nummer 9 Dame Ego. Så är det då Joker Jo nummer 8 till attack som går i kraftig närkamp och kommer fort. Kommer så pass fort så han upp och får lite grepp. Och så försöker Bullfish kontra på insidan. Kan inte det utan det blir nummer 8 Joker Jo och Stig och Johansson. Och det betyder alltså dubbelseger för stall Olle Goop. Men det var nog inte så väntat att nummer 8 Joker Jo och Stig och Johansson skulle vinna. Han har inte med mer än 33 000 streck på sig så det har varit en liten rensare i V65-2. Nummer 8 Joker Jo och Stig och Johansson valde att följa med i ryggen på favoriten nummer 12 Bullfinch ifrån 700 meters pålen. Och sen är han så fräck Johansson så han alltså utmanar favoriten och gör det mycket vasst till slut. Och kommer att ta sig förbi som vi redan har sett. Och det gör att Olle Goop får alltså en dubbelseger i V65-2. Och på de här två första V65-loppen har stall Olle Goop kört in 140 000 kronor. V65-2 vanns alltså av nummer 8 Joker Joe. Tvåa, favoriten nummer 12 Bullfinch. Och trea och står i 2,70. Omsättning på veckans V65 är 28,07 miljoner kronor och värdet efter två avdelningar, enkronaspelet 530 och på 70-öresalternativet 371 kronors värde. Men nummer 1 Gazelle Roy har varit väldigt het här i både provstarter och värmning och har inte varit så där riktigt som ett lås från start. Men där rusar han iväg och han gör det bra och gör det mycket snabbt. Galopp blir det för nummer 4 Tullamore Joe. Som andra häst är det nummer 6 Turbo Lee. Där bakom följer sen också nummer 8 Per Joe. Utsidan av den nummer 11 Persons Messu. Det har också varit galopp för nummer 7 Picasso. Som femte häst följer nummer 2 Louise Tilly. Bakom den nummer 10 Goodman Ego som innanför sig har nummer 3 Commander Ala. Sen är det lucka till nummer 9 John Song. Bakom den nummer 12 Lunit. Så följer också nummer 5 Sus Jenke. Alltså nummer 1 Gazelle Roy och Olodin favoriten i ledningen. Och öppnar de första 500 meterna på så snabba som 15,5. Bakom ledande Gazelle Roy följer nummer 8 Pal Joey. Som bakom sig sen har nummer 6 Turbo Lee.
Det är nummer 9, John Song, som har tagit sig fram som andra häst ut i spåren. Första varvet då har vi kört där, går på 18,5. Favoriten alltså i ledningen börjar sista varvet där med nummer 9 John Song på utsidan. Pell Dewey bakom andra utvändigt, sitter nummer 2 Louise Tilly i tredje paret invändigt. Nummer 6 Turbo Lee som utanför sig har nummer 10 Goodman Ego. Sen följer också Persos Messi nummer 11 med nummer 12 Lunit på utsidan. Därefter nummer 3 Kommendör Ala. Så följer också nummer 5 Sus Yankee och nummer 4 Tullamore Dew. Fortfarande ingen attack från någon i kön. Ingen som vill prova. Favoriten har ju hållit ett rätt bra tempo. Ökar nu tycker jag på den bortre långsidan. Drar undan. Första 500 går efter 1,18 lite underkant. Så går de till attack ute i spåren. Det är Goodman Ego nummer 10. Och måste också nummer 2 Louise Tilly ge sig iväg ut. För det är John Song som hade lite svårigheter runt kurvan. Bakom sitter nummer 8 Per Joey och Bosse Neslund. Och har inte en chans till lucka. Olle Dean har tagit upp sin häst för att inte släppa ut den. Han tittar ut och ser om de kommer fort. Det är Louise Tilly som kommer. Sen jag försöker också Goodman Ego. Så försöker också Turbo Lee. John Song kommer tillbaka i loppet. Som jag tyckte så slagen ut när det var en 300 meter kvar. Men favoriten nummer 1 Gazelle Roy och Olle Hedin vinner alltså V65-3 efter ledning från start till mål. Och V65 avdelning 3 i skrift. Nummer 1 Gazelle Roy segrade före nummer 9 John Song. På tredje plats nummer 8 Pal Joey. Oddset 2,78. Platserna 17, 40 och 52. Kilometertiden för segraren 1:17:01. V65-4 Färjestads jubileumslopp över 1640 meter och bilstart. Favorit är nummer 3 Nordin Hanover och Olle Goop som står i 3 gånger pengarna. Men favorit på V65 är nummer 1 Somolison och Stig H. Johansson. Värdet på V65 efter de 3 inledande avdelningarna är 983 kronor på 1 krona spelet och 688 på 70-öres alternativet. Intressant start här är också nummer 4 Foolish Crown som körs av Torbjörn Jansson. Hästen har förut tävlat i silverdivisionen. Har varit nästintill överlägsen i den klassen. Så har vi också med nummer 10 Mr. Lucken och Örjan Kihlström som var vårt VM-ekipage i New York för cirka 3 veckor sedan. Och bilen släpper fältet på 1640 meter där. Och det är alltså nummer 3 Nordin Hanover och Olle Goop som övertar ledningen. Och det här kan ju nästan avgöra hela loppet. Och så galopperar Mr. Lucken långt ner i kön. Så Mollison kan ju på det här läget nu hamna invändigt. Men så kommer då nummer 6 Zorak utvändigt och trycker på enormt. Erlandsson alltså vill antagligen backa ner för att komma ner i ryggen men får svårigheter med det. Ska då Somolison kunna komma ut? Nej, där täpper nummer 5 Shishels till så att det blir ingen lucka för Somolison. Och på det här viset så kan ju nu Olle Goop styra loppet i princip som han vill genom att han har Somolison i ryggen och första 500 gick på mycket snabba 1,11. I tredje häst invändigt är nummer 9 Ilse Bowler som har nummer 2 Cosmo Lobel. Sen följer också nummer 8 David Kitt som har då nummer 4 Foolish Crown. Så följer också nummer 7 Clean Owens och stor lucka ner till Mr. Lucken. Så sticker då Foolish Crown som ger sig iväg och då ger sig också Shishel sig iväg ut i spåren. Clean Owens följer med och det blir fortfarande ingen lucka för Somolison som kanske kan glida ut där i andra spår när vi har kört det första varvet där och tempot ligger fortfarande mycket fort. Det går alltså på 13,5 och Nordin Hanover har lite svårigheter. Det är Foolish Crown som trycker på, Shishel som trycker på hårt på utsidan och det här gynnar om inte nu Foolish Crown och Torbjörn Jansson hinner runt den här Zorak. Det gjorde han inte.
Stig och Johansson uppfattade att det kommer att bli en lucka och får alltså på det viset chansen. Och med den löpning han har fått så måste det vara väldigt svårt att slå honom nu. För den öppningen som Nordin Hanover har fått så måste det bli mjölksyra in på upploppet. Och det blir det också. Det är Schichels som tar emot. Somolison kommer att klara det här. Fast det är en mycket trött häst han också. För loppet har gått väldigt, väldigt fort. Nummer ett, Somolison, och Stig och Johansson vinner V65-4. Och det löste ju sig nästan otroligt bra i positionerna för den runt sista kurvan. Och i skrift ser det ut så här. Nummer ett, Somolison, vann alltså V65-4. Och nummer fem, Seashells, blev tvåa. För häst nummer fyra. Stads nordiska treåringspris med 2140 meter med bil. Och favorit är nummer fem, Union Shark och Stig H. Johansson, som har 281,000 streck på sig på V65 och står i 1,60. Värdet på V65 efter fyra avdelningar 1245 för en krona spelet och 871 för 70-öres alternativet. 778,000 kronor i första pris. Det vimlar av lopp nu som är uppåt miljonen. Nästa vecka går ju Svenskt Travderby och här släpps starten i Färjestads treåriga nordiska treåringspris. Och det är nummer ett, San Rival, som är mycket snabb ut. Får på utsidan då favoriten nummer fem, Union Shark. Galopp har det varit för nummer sex, Elegantsund. Bakom följer sen nummer tre, Odin Wang. Odin Wang är en dansk häst som körs utav Stenhjul. Invändigt sen följer nummer två, Mastermind. Det har också varit galopp för nummer fyra, Skyskipper. Upp invändigt som fjärde häst är det Filler Farming. Och Filler Farming kommer upp som tredje häst invändigt. Som femte häst följdes en annan Börsvård bakom. Första 500 gick så fort som 1,14. Kanske lite underkant. Och favoriten kommer att få den otrevliga positionen utvändigt. Och det är inte bra i ett hårt tempo. För nummer ett, San Rivals kusk Erik Berglöf, har sagt att jag kommer att köra i ett stenhårt tempo runt 16 hela vägen. För att min häst går bäst i ledningen. San Rival har alltså vunnit 7 gånger på 8 starter. Förlusten kom när han stod med 20 meters tillägg. Och han kör också de här 16,5 som han har utlovat. Han öppnar alltså första varvet på det. Vi börjar då sista varvet där med nummer 1, San Rival. Och så på utsidan har då favoriten nummer 5, Union Shark, som går den tunga vägen. Bakom följer nummer 3, Odin Wang, med nummer 2, Mastermind. Så följer Philly Farming invändigt med nummer 11, Another Birchwood. Och ut i tredje spår försöker nummer 4, Skyskipper. Så följer också nummer 10, Jasper Spinell. Fortfarande bra tempo där framme. Stig och Johansson vänder sig om för att se vad han har bakom sig och ser att det är någon lucka ner. Men det är nummer ett, San Rival och Erik Berglöf, hemma i ekipaget som kör de första 500 på sista varvet efter någorlunda underkant 1,17. Och Union Shark trycker nu på mer och mer. Union Shark är antagligen en undantagshäst. Han är på väg att koppla greppet. Det är nu nummer 3, Odin Wang, som den som ser piggast ut. Trött är nu nummer 1, San Rival. Kan det finnas någonting bakom som kan komma? Nej, Stig och Johansson vänder sig om. Han har visserligen en trött häst. Det är Brody Star som kommer långt ut i banan. Men favoriten glider undan och han gör ett otroligt mäktigt lopp. Frågan är om inte här en av de bästa treåringarna jag har sett i mitt liv i alla fall, som är född i Sverige. Han avslutar sista varvet på otroliga 1,15 blankt. 140 meter och favoriten nummer 13, Treasure Island, och Lennart Forsgren som står i 4,40 har orsakat en omstart också. Favorit på V65 eller mest streck är nummer 3, Cherise Gassot, som har 163,000 streck på sig. Värdet på V65, en krona spelet 1,308 och på 70-öres alternativet 915 kronors värde. Det här är alltså stordivisionen och 2640 meter. Det lutar, eller brukar åtminstone hända något i de här loppen, skrällar och sånt där. Thank you.
Och det är en snabb start från nummer 1, det är mig. Före nummer 2, Princess Kane. Utifrån försöker sen också nu nummer 6, Tootsie Stingson. Ändå längre ut kommer nummer 5, Greenwich Village, mycket, mycket snabbt. Den här Greenwich Village har varit med i tuffa gäng, bland annat i storchampionatet för 4-åriga ston. Övertar ledningen och lite överraskande tycker jag från ett 50 spår att den skulle komma så fort fram. Nummer 5, Greenwich Village, och Kjell Wallin öppnar första 500 på 19,5. Så kommer då nummer 3, Chéri de Gazot, som är mera stark än snabb och kommer att se till så att det blir ett bra tempo. Det tredje paret utvändigt sitter nummer 4, Anne Sorrell. Nästa par invändigt, nummer 8, Susanne Lee, med då favoriten nummer 13, Treacher Island. Där bakom följer sen också nummer 11, Maya Nips, med nummer 10, Neville Queen. Så följer Birdsong Bright utvändigt om den kvicka Randy. Galopp då för nummer 3, Chéri de Gazot, som inte är någon riktigt, riktigt travsäker häst. De öppnar första varvet på 1,19. Alltså nummer 5, Greenwich Village i ledningen. Bakom sitter nummer 1, det är mig, och på utsidan utav den nummer 2, Princess Kay. I andra paret utvändigt nummer 4, Anne Sorrell, som har varit duktig vid ett par segrar på slutet och är rätt stark. Jag skulle kunna tänka mig att det kommer en attack från den runt 700-800 meter före målet. Men alltjämt nummer 5, Greenwich Village i ledningen när vi börjar sista varvet där. Kommer attack ifrån nummer 15, Liz Lepp, som drar med sig nummer 9, Angelica Rine, långt ner i kön. Så gled då också nummer 4, Anne Sorrell, ut till attack i tredje spår. Och snabbt var då också Lennart Forsgren med favoriten Treasure Island med. För att få den där positionen bakom och få så kallade ligga på rulle. Men det är nummer 5, Greenwich Village, som ser fortfarande mycket bra ut i ledningen. Nummer 2, Princess Kane, har lite svårigheter. Anne Sorrell ser ut och komma förbi innan sista kurvan börjar. Första 500 på sista varvet på 18,5. Favoriten då fram nu som tredje häst. Bakom den skuggar också nummer 15, Liz Lepp. Fortfarande Greenwich Village. Det är Anne Sorrell på utsidan, så måste då favoriten ge sig iväg igen för en attack. Men nummer 15, Liz Lepp, ser väldigt fin ut i det här läget. Bakom sitter också Susanne Lee, och så kommer även nummer 9, Lenica Rivner. Men det är Greenwich Village som har greppet, men jag tycker att det blir kortare och kortare steg. Och det upptäcker Erik Svensson som kör Liz Lepp, som jagar undan och kommer att greja det här. Ja då, nummer 15, Liz Lepp, och Erik Svensson avslutar veckans V65 efter att ha fått ett lopp i ryggen på flera som attackerade runt 800-900 kvar. Avdelning 6 av V65 i skrift. Segrade gjorde nummer 15, Liz Lepp, före nummer 9, Lenica Rivner. På tredje plats nummer 6, Tootsie Stingson. Oddset 11,70. Platserna 33, 37, 94. Kilometertiden.